att med pauserna och vi får börja vid en Kahoot-spelle. Och jag såg att flera kom in och det är ordentligt dejligt hvis det kom in efter kända vägen. Och bara jag minns att vi äter inte nere i salen, men hvis det inte äter så kunde stanna att spara vi. Och äntligen kom in efter och lodja. Och hvis jag inte dår att logga av så kunde de föra åter till mixpulten, kanske ta för hjälptikon. Och det är alltså till logga in av kahoot.it och bara söka ta annat någon. Så finner de det här och så skulle de testa sig koden så ständer du överst här uppe. Vi börjar nog lite löt jag börjar till flera kommer in. Ja, nu är det 8.30 kommunerna, så hvis de bara kommer in efter ända av vägen, börjar sätta de knatter och färre på eisene, så det var ordentligt dejligt. Vi tar några vinningar till det som blev nummer 1, 2 och 3, så det var ordentligt dejligt så att kom vi. Ja, vi börjar om 1 minut. Så inte fler kommer nu är det några först kommer så kom äntligen in till som manglar. Vi börjar om en halv minut. Och eisen tid som fylger via livestream till det välkomna vara vi. Jag hade att det skulle vara zoom innan skärmen så det suttja. Men det är välkomna fylger vi hemifrån och till så att testa koden in. Och hvis det inte suttjarna så är det alltså 393, 5 och 5 och 2 och 4. Så det är bara att testa det in och ödlig välkomna vi. Ja, jag hade vi för att sätta igång nu. Och det är 5 och 5 sen ja. Ja, ska vi bara sätta igång? Nej, okej. Ja, jag hade vi sett varje gång. Ja, sätt igång säger hon. Ja. Och här kommer så när vi blandar i spurningar och den första spurningen kommer här. Och han gör när var luten sätta stån. Och hvis de minnas att vi har haft årshall så kanske minnas i att till dato när det var så kanske tid kom tankar om när hon var sett i stån. Det var så 16 augusti 2001. Ja, så är nästa spårning, bra. Pinnor nummer 1. Nästa spårning är ju hur så nekvar talar lite hemma så inte luften. 1300. Och Lasse Sverige var så 1300 och nu 24 talar. Big Man, han tog ett håll där. Ja, och kvar stad brukar Arne Zachariasen i skål. Nu är det smäcka till.
Arne brukar stött 46. När var fyrstu badnalövnar hildnar och i Sarepta? Ja, fyrstu levnar var hildnar och i Sarepta Vatsaron i Tjejtrush, men fyrstu Sarepta levnar var ju i 5 trush. Ja, hvordan ørende jo allei i Bibelene? Vers. Ja, det allei 30.000. Och det var era synder från bibelversion till bibelversion, men att de önskar 100.000 och näga. När flaggdagar i Färjö? Flaggdagen 25. april. Också en jäson. Ja, hvordan hver en jordaslege tok Moses vi ombord av ørkene? Ja, som flesten kunne, så var Moses ikke vi ørkene. Det var Noah. Minst til å lese spørningene vel. Hvor så lenge tog det god til å skapa heimen? God skapte heimen i 60 år og kjente dagen kvultja. Hver var første konger Israels? Og retta svar til Saul. För att arbeta Jesus som Arne han började att predika. Ja, Jesus han var tympmauer och första platsen till jag vet inte, nästan säkra. Jag vet inte, jag är inte bra ut. Hur ser jag senaste örende i Bibeln? Ja, det är ju nøye herrens gjesser vi ötlom. Ja, herre, han kommer upp efter här. Senaste boken i Gamla testamentet Ja, senaste boken alltså Malakias.
så skulle de se om du rätt eller skarpt. Lukas evangeliet är första bok i Nya testamentet. Är det rätt eller skarpt? Det är inte rätt. Kvossi at mamma Moses. Det var Jokebet. Hver kjøpte Josef da han var seldre av brøden til seg? Var det Potifar, Faro eller Jesus selv? Det var Potifar, men han arbeidet ikke av Faro. Jesus var einabad. Det heter rätt eller fast. Eller skarpt. Hatta var alltså skarpt. Ja, så da David har skrivet og ikke alle salmene. Er det rett eller er det skarpt? Det er skarpt. Han har vært ikke og skrivet flere av salmene, men ikke alle. Ja. Brev Paulusar til Filemon er stidsta bok og i Bibelen. Er hetta rætt eller skarpt? Det var altså fast. Og nu er det hvordan spørsmål etter? Feira. Feira. Hvordan gammel var Absalon Ågar 1. januar? Han som heier dukkene vi er. Trush, 55 eller 35. Absalon var trush år. Ja, David ligger vi bok nummer 1, og jeg kommer senere spørninger til flere svær man kan velge. Først du har vinnet hva hovedkappen i kveld. Ja, her finner alt så rett. Vi har en strutter bombbakker til vinnerne. Så hvis vinnerne har hun kommet opp her. Ja, hvor vann, Helena? Nei, hvor var 3. plasset? Ja, jeg vet ikke, men du har tatt alt av det. Bra, da. Jeg kom bare igjen, de som har vunnet. Ja. Og hvis det er pian, så kan du bare komme til. Quizznerd og David ligger vi bok. Boknotler, jeg vet ikke, boknotler, er det ikke akkurat? Og ikke vinner, de kan bare komme etter i seiten hvis du vil, ja. Her er tverger. Her er tverg, deilig. De kan velge at de kan. Eller hver ble jo kvært, altså, to er bok, og hvordan er kjenslen? Jo, hon är väldigt god. Man kan väl vinna och få bollen, ja. Väldigt, och to ble nummer skuffar. Anna plats, men ja, det är 3 plats. Och 3 plats, hva er det? Och 2, ja, okej, ja. Ja. Okej, ja, det är 2 ble nummer 3.
Okej, ja, super. Ja, men tid... Vad ska du ta Wester? Det är bara... Ja, och vi har nog så länge skrå efter. Ifall jag lukar bara läsa det. Ja, det är dyraste bomben. 18 nu så kommer låtsansspalken att synja en glåsanger. Och så kommer Jane och Esther ha kvar sin solsang. Och 18 kommer Annika att ha en vittnesbordlocka. Och så är det vittnesbordsang från Jokba Lätsne. Och så är det låsanger. Och jag har inte tyckt att med låsangen körer och med möter att nu till hör vi färdel förbund. Och till inte som är för smått av bifyr och till inte som är för störst av bifyr. Och inte vill jag hejda att kan ödla att bruka det höve eller skriva ett bönar inte och till kan nästan föra in och bara sitta fri. Huxliga lägga lötna som vi kommer ha nu i Herrans center. Himmelske färger i tarstar fyra att du ger vi åkon möjligen att mötas här kväll i lutne. I tarstar fyra öll till folk som du har lagt här till. Vi bidde om att öppna görsnet att ha för en enstugen som är där så att du bådskaper tränger in till där. Och här i bidde virkelig om att du ska söka människorna som är här och du ska höra dig och du ska känna där hjärtans troende. Och du ska bruka och människor som är här att vara gå i kvann annan och att söka kvann annans törver. Och här du ska bruka och som tvina gaver för till herre och du ska bruka och till att styrka kvann annan och lita kvann annan upp herre. Vi ber för oss löten nu, vi sanje och vi vittnesbörden och vi låsanje till tvin herre. Vi ska minnas till det som du kom in i hendan heim nu om jola tvina. Kvar du ett ändamål var och det var det att du skulle se docken i frälse. Vi ber dig om så att se docken i frälse så lötna och herre bara. Jag minnas till ett år och minnas till kvar det i kväll herre. Vi ber dig om att signa allt det som du har sett oss skra i kväll. Till namnet. Amen. Som fäkna namnet hans
til ljus i myskre vera. La dødlu kjenna andans kraft, en gleda bånska vera. Det första teg komma kan, du Kristi Herre, en hand. Du god lov og høyr, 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 du god lov og bruka bønnerommen, visst At det stråker som tid har gledes om, visst og ikke fortelle deg om, eller også som de strøs vidt og vil ha forbund for det, så takk bruka tog. Drömmen att Ver du allt och nær Mot løyve djeve bærs til tøy Du vil vera vinur møy Mer longe stetter tær Ver du nær tja Du ongen teka kan du stem Du flövar om djävuloj Hjälp mig att du vel Låg mig hem till
Godt. Ja, jeg synes det var sånn svært å det slipper vi jeg synes det må være etter fyrre. Men ja, det første sangren en sanger som har hjulpet meg noe snakk. Særlig tannlige som glad på mørk for man i Kristus. Ja, andre er det år, så jeg vet ikke om du får ordning på kanskje. Ja, det som jeg atlet har vært at få at jeg kan knipse. I get up and I get down. That's the rhythm of my battle drum. I get up and I get down. I must struggle till the day is done. I get up and I get down. That's the rhythm of my battle drum. I get up and I get down. I must struggle till the day is done. I get up and I get down. That's the rhythm of my battle drum. I get up and I get down. I must struggle till the day is done. Every voice telling me that I'm thinking wrong. Change your tune, change your chords, sing that other song. Little brother turned into an insecure man. Any type of criticism make me into lesser than. Never believed I could be right or be me. What is me? They just tell me what I'm supposed to be. Gotta be a brand, but I never really owned it for myself. Now I'm nebulous, I'm tired of it, distress my mental health. See my chaos, and I know I gotta speak into it.
I see my apathy, I know I gotta battle ruthless. I know my father look at me and he is well pleased. The problem is that I ain't good enough for me. I know the best thing for me is you. I know the pain will show to maybe I'm beautiful to you. I just want to be myself. I just want to be myself today. Wanna know just who I am. I need you to help me understand who I am is beloved. Who I am is more than what I've done. Who I am is worthy of some love. Who I am has really just begun. Who I am is a treasure. Who I am is royalty in blood. Who I am is a warrior for the kingdom. Who I am has really just begun. Nobody will know that I'm speaking of my sweat and blood. Only hear they talk and the blessings coming down above. When my praises go up, the blessing come down. But my blessing is to keep me low to the ground. The blessing is needing more love than I ever knew. The blessing is knowing there's nothing I can really do. The blessing is pain, adversity, my own addiction. Cause if I didn't cry, neither would I really listen. The blessing is losing illusion of my control. The blessing is being betrayed and you bleed slow. The blessing is to feel the discipline of better love. There's better love than self-love, loving from the one, the only one who can take all this craziness, the only father good enough for all the fatherless. I know that my pain, it clarifies the truth. Then maybe I am beautiful to you. I just want to be myself. I just want to be myself today. Wanna know just who I am. I need you to help me understand who I am is beloved. Who I am is more than what I've done. Who I am is worthy of some love. Who I am has really just begun. Who I am is a treasure. Who I am is royalty in blood. Who I am is a warrior for the kingdom. Who I am has really just begun. Who I am has really just begun. Who I am has really just begun. Ja, 17 sangren en som heter at han større og signa I morgen. En anmenning om at livet avit og høyast alt vidt være jøkt nere I hjørnet og I sånn uperfekta heime så god han sammen og ta bojer en fullkom staver og et fullkom jævligt liv handan heta liv.
Men gang undrande och sur. Men gang undrande vid spyrja kvärt och kvöj. Men går stor fyre tujma där och men vid finna glädje herrans lyfte oj. Han ensam ui det som ui jar. Och han store och signa i morgon. Ta fröjer du i fold och färre fram. Och han store och signa i morgon. Ta lägge allt attor bak. Ta lägge allt attor bak. Veren färra fri ta samma kvärt hon ger. Bära sorger och tomlika hon ber. Men vid finna frien herrans lyft ui. Han ensam till att latui. Och han store och signa i morgon. Ta fröjer du i fold och färre fram. Och han store och signa i morgon. Ta lägge allt attor bak. Ta lägge allt attor bak. Och han store och signa i morgon. Ta fröjer du i fold och färre fram. Och han store och signa i morgon. Ta lägge allt attor bak. Ta lägge allt attor bak. God kvälltid, eller nu klockan han ikke, god natt. Jeg får synge en sang for tikkun. Han heter Hymn of Heaven. Og jeg får ikke si at så grunnen jeg om han, men jeg hadde teksten og det går. Ja, det er faktisk det. To breathe the air of heaven where pain is gone and mercy fills the streets. To look upon the one who bled to save me and walk with him for all eternity. There will be a day when all will bow before him. There will be a day when death will be no more. Standing face to
prayed in desperation, the song of faith we sang through doubts and fears. In the end, we'll see that it was worth it when He returns to wipe away our tears. There will be a day when all bow before Him. There will be a day when death will be no more. Standing face to face with He who died and rose again. Holy, holy is the Lord. And on that day, we join a resurrection and stand beside the heroes of the faith, with one voice, 1,000 generations sing, worthy is the Lamb who was slain. And on that day, we join a resurrection and stand beside the heroes of the faith, with one voice, 1,000 generations sing, worthy is the Lamb who was slain. Forever He shall reign. So let it be today. We shout the hymn of heaven with angels in us. Say, we raise a mind to roar. Glory to our God who gave us life beyond the grave. Holy, holy is the Lord. So let it be today. We shout the hymn of heaven with angels in us. Say, we raise a mighty roar. Glory to our God who gave us life beyond the grave. Holy, holy is the Lord. Holy, holy is the Lord. Holy, holy is the Lord. Tack för det. Hej. Jag heter Annika Morsanstøtter Hansen og 16 år og jeg bygger i Nese. Jeg vet ikke vittne over dere at jeg frelst. Og jeg ble frelst som 9 år gammel av Sarepta, som brakk vi mange ganger. Og godt vil alltid være en størst ting til meg. Men de siste årene, eller kanskje det siste, har det vært større, eller så. Hvis vi forresten kommer inn til Moen, så har vi spalt håndbølt, og fotbølt, og kjørsel med sørt. Men særlig håndbølten har fyllt ordentlig for meg. Jeg har spalt håndbølt i 20 år av min liv. Men i fjør så
i december för faktiskt. Fick jag en stor skia i knäet. Jag slet crossbandet faktiskt. Och det var mega rått. Alltså helt extremt. För att efter det jag har gjort allt mitt liv eller så där. Och så fyllde jag att det första jag är bjälgod kvi är. Men jag måste bara godtacka det, akkurat som det var. Og som vi at vita, God har en æra mening. Han er en æra atlan vi okkon. De har tompelsen helt det og heter det. Men det var bara min mening, ikke God som mening. Jeg ble operera i februar måned og i år. Så det er cirka 20 måneder siden. Men så, da jeg så ble operera, så hei det ikke godt, eller så selv. Men så fann jeg dette og en denne sjangen som alltid saltingran, som det var så mer høyla enn gjerne, mer ødølt enn vi, mer tålnande i strøye, mer elskande fri, mer fastande i trunne, mer luttlande i mer, mer utnande i verste, mer sterskande i ter. Mer fri med å gjemme, mer prysbytt ut bor, mer tøkk som vi åtte, mer hotilt ut år, mer synig av Jesus, mer kvild i hans favn. Mer stille i sinne, mer bøn i hans navn. Mer eimjugan gjerne, mer fusan til strøy, mer vakna til bøner, mer spardan vi tøy, mer fyltan av anda, mer vysan gjerne, mer venta mot himmelen, mer Jesus som te. Og det var det som jeg tatt av, det var etter mer tålman i strøye, mer elskande fri. At jeg kunne godt være Simon, att jag måste bara slappa av anta djupen, kjost om att det var hänt. Och så var det, för mig det lättast att detta sanji. Jag vet inte hur, jo, det fylls när jag livet. Men så var det en annan sanger som heter You're About to Climb. Jag hade en simpel skriver som ösnade läsa han för dikken. Jag läser han enskon. Standing at the crossroad of faith and deepest fear. So afraid of failing if you move on from here. The road ahead is steep, but you're not giving up. Because God is about to take you to a brand new place of trust. Take a step of faith. It's time to move. Lay aside your fears and watch what God will do. There's victory ahead. The mountain's not too high. Friend, hold on, because you're about to climb. Higher heights await you beyond what you have dreamed. And they're yours for the taking if you dare to believe. So leave your doubts behind and let God make you brave, because he has gone before you and is already made the way. Og så sier Bryggen, you may feel you can't go on. It just seems too hard. But put your hand in his. He will take you to the stars. Altså han får takka dig til stjärnorna för att du lette ditt liv till han. Så jag vill bara säga till er att om det tar också ströjas vi, kraften så är God en och stärskor att tacka mot dig och hjälpa dig att göra det. Det är han den klätter som alltid vikast, kjort om en ödeläggare. Så bara ända vi Filipperbrevet 4, 6-6, styr angående 4. Det lät i ödlund det som din inte komma fram för God och göra kalland och bön vid dök. Så ska fri Guds som styr upp om allt vid värvärda hjärsta och huxande dickar i Kristi Jesus. Amen. God kveld. Ja, jeg må også si at det er medtallig godt å være her. God kveld.
Jeg heter Jakob av lesene. Kjenner nekva, det kommer ikke ut. Ja, jeg skal også synge en sang. Men Arjen skal jeg ha en, eller si og stått fram i livet. Sanger som var synge etter Så fevne med Jesus, en sanger som jeg tøtte for noen år siden. Han heter So Hold Me Jesus, enskån. Kanskje onker kjenner han. En maur som heter Rich Mullins, skriver han. En amerikaner. Her var en linje i øynene som sangen som Reien sang, et dokument av som fungerar fint som en apostel inn i det som, eller en loppfjøl inn i det som jeg også sier. Han sier her, altså sangren handler nok sånn om hver jeg, eller så, sånn. En linje sier, got to be a brand, but I never really owned it for myself. Jeg oppvaksen i en heime her som jeg alltid har hørt om Jesus og god, og jeg har ikke møtt i søndagsskolen. Som kanskje flere av dekken. Og hver øyne da jeg ble eldre, og jeg skal man si, ugen og aktiv i samkomløvene. Så kom jeg minnomskola, HF, og jeg har heimspøkje. Og jeg minnes det at jeg har til fadje, ta bliv og nekker imisker heimspøkjengar presenterer for dere. Imisker livsavskående. Og jeg minnes det at jeg satt her som en fytte og skyldige baptisteren. Og da den ene filosoferen ble presenteret over, så også jeg, det passer. Og da den neste ble presenteret, så også jeg, det passer røysene. Man sier det øverste av det som jeg har sagt. Og så gjør jeg hørt. Og det tvinger jeg meg til at huske hva trygg vi er. Og det avduker jeg øysene at jeg var et størst spørsmålstegn innan under Atlantoy som rønt jeg være tryggvande. Jeg vet ikke om jeg tør å si at jeg ikke tror det, men det var han den orangen i sannsyn kjører en sida nok så vel. At but I never really owned it for myself. Det stender i en salme 34, at smatje og sutje at herren går. Kanskje som jeg tykker har hørt om Jesus og God. Alt ikke har lykkes med. Men tid har akkurat inn i tykker som tror etter noen mer tid det som i Bibelen, jeg elsker Bibelen i det, men da jeg var teenager, så var det øyelig struja for i Bibelen. Og jeg gjør det da for at kunne fortelle meg selv at jeg gjør det også godt. Og til år, det vil si at det stender til så elsker jeg god heimen, at han gav sånn syn i nøgnbarna. For jeg har hørt han som tror han skal ikke fortappes, men jeg vet liv. Så kan jeg lese det fra her og til dorst, utan at det blir verligt för det. Vad är egentligen som ständer här? Och det var min frustration att jag ville smacka och så att Herren var god. Det som jag gjorde var att jag började bara sätta alla tar spurningarna som jag hej och i mig. Ja, och för jag gör en länka så stotta så var det nämligen att här så löjer det så god arbete att det var nettopp till att jag faktiskt tar det sig jag var inte en god till som gör det att det till sist blev så samförd
och man att han nettopp det att Jesus Guds son. Så och att det kan göra ett samfällag av Gud som ändalöst och det är någon ända hur så rykt det ja, så jag hoppas att hvis du sitter här och du føler at det som du har hørt, at det ikke blir livende for deg, då strider han sier nu at God kan møte alle noen spørninger og alle noen stryger. Og det er min vittnesbord. God vet alt om det. Han har skapt det, og han vet når du ligger, når du sitter, han vet hva du hukser. Og det kan være reende hvis det er han som vet alt om det, vil det ilt, men han som ser det fullkomliga, han elskar det så nek som Arne sier, at han vær tja god og i dordene, han allt det goda som det innebär, og han elskar det så nek, at han får fra herfra og døy og røys opp for det, så at hun kunne få det lot ut så tan god som ser till han älskar det så nek och han älskar det fullkomliga och du har ungen och en grund till att öttast ungen säger Marie och öttast inte och ungen säger vi hiran är öttast inte så hesen sankren säger det att til tøyre mot liv som meningsløs, ta i fjelltidjast og hø, og man trygg med sig sin mått. Det akkurat som den situationen som vi kunne være i, og Nila sier så fevn med Jesus, i selv vi anså et blei, to vært hyre mine tindon, vi er to frier mine det. Og ja, det er også min vittnesbord, at God verlig, og vi kunne komme til ham. Det er det, utrolig, akkurat som vi der og vi atlon som vi stryas vi og sier det vi han og jeg vil også si at hvis oppfordrer det kom til at snakka vi omkring som tid vi det tålen vet ikke om og som viljer av lusta det må gjerne komme og snakka vi med Øsne at han veldig forbund Øsne det ikke hokus pokus og vi er bare mennesker og som kunne si hva vi tog seg og ja, vi har ikke øttast for jeg synes ikke sånn til tøyer mot liv som meningsløst. Ta vi fjall til kjast og hø, og min trygg misser sin mat. Så fevn med Jesus, jeg selv en så et blå. Du varst here møyna tindum, ver du friur møyna i dag. Og jeg vakne øyna natt og i salar kvöld. Ta rødnen an og i mer av vekri ångan enda fær. Så fevn med Jesus, jeg selv en så et blå. Du varst here møyna tindum, ver du friur møyna i dag. Jeg mekne at I vil djeva meg,
Du bjauar mer og I varslu tjatt her, men øtnen herjar enn I mer. Dotten 20.000 tals fyr. Dette enn niur av en Nu syngur frelsunar herurinn ein sang og nu syngur frelsunar herurinn ein sang og hakne undan tøy at vi nøye streymar fru så fæl med Jesus I själve en så ett blæ Du varst hyre møyna tindum Ver du friur møyn Så fæl med Jesus I själve en så ett blæ Du varst hyre møyna tindum Ver du friur møyna dag Du varst hyre møyna tindum Ver du friur møyna dag Takk for det. God valgsikten til kom. Vi får synge som vi ja? Vet du? Arne tar seg om en nødt byrjan. Kjenner en agent som stender på scenen her. Dette må hun jeg har finnet en oppgave for konene til å legge klein sammen med meg, eller tjokken. Og henne tog oppgaven til Maria. Ja. Nå, men ta I 5 falker I huset, så blir det byrjar som er så liten bunche. Och armar det så han blir jävla stor och det tycks till mig det. Så jag ger det län. Det är en ordentlig nämn, men lugga mig. Poäng är att jag tar kan så från att arbeta timpar och så, men stort lära tacka. Tja. Då är det då är bunchen blir bara större. Kvitt hugga en 20 år och allt det där. Man kan välja på alla möjliga matar att lösa sig uppgåvorna som öter till alla klär samman. Ettla at flyta en bunka støyen, ettla hva det skal være, ikke en oppgave. Men ettla at lese bøyblene, bøyene bøn. Men det øyelig ofte at det ut i helt minsta. Ikke mer, bare lette bøyblene opp, og I seg selv, bare til. Ikke lette henne opp, så får jeg hod til å lese et vers, eller 2, eller mer. Så av nødt byrjan, det kan være affære ut I bønnerommet, blant byen for det. Av nødt byrjan, det kan være etter her at det første du bønner om jeg byr om at skriva det av spekle. Det kan være nødt byrjan. Bare skriva nødt byrjan. Ja, av spekle. Så kommer du tanker om alt kjip. Jeg har alltid for lukka at teka bøyplene og åpne den. Vite hva henter. Så må en bøn virkelig klikke og nøysen til at få seg vennene inn. Til det ene vi at det jævlig sunt å heve etter her fra helt unge og åren. Pappa min sier alltid vi med. Eller han blev vi ända sig han har sagt det sen 15
minst till latt hos onkur, och nu han nästan fors och fjörte, och nu säger han minst till latt hos onkur att lära att vers 8 eller läsa bibeln. Så kan jag börja göra likon till latt med ditt ung, jag får att det kan några vänner och måttna ner ett lag att det ska vara. Tack vi hem av nytt början. Min böner är god talat till likon akkurat här som hända nytt början ska vara. Vi får låsa in just inte. Jag tror att. Till välkommen rösten. Kan sikra att jag styrke som du ber. Jag vi ur skansen, du lyser i mörkret. Och kan sikra att jag styrke som du ber. Du ständer så stinnor, du barkar janvinnor. Och kan sikra att jag styrke som du vi hånden lite mot
Karit, takk for blå. Være vrak, ta I hugsi kvøre vær. Utan sjøn, utan vøn, må det glede løy mitt bær. Sint, og kun skilte, du tjekkven vær og stør. Men innom veien hvor jeg skære, du fyllde kvære for. Brygg, du viktig, I vil syndaren skær. Tøyda dord og fra mer dord og hjärsta bär. Det synd som moj, og krossen du. Og til prej som frøy, fikk nordja vän og tru. Takk mon Jesus, vi det glora blå. Takk mon Jesus, som kvit som snö. Takk mon Jesus, at du frälste mig. Förde mig mörskre in i durna ljus.
tusen takk for tid. Takk for at tid har vært her sammen med dere i kveld og lovprisa herren sammen med dere. Så godt at lovsynja. Alt som kom fram i kveld er vært så godt, oppbyggende. Og jeg spør velsignet dere ut og be for dere. Og er til færre herfra. Nå enda vi et møte. Det er velkomne at vi er verande, prate, færre inn i bønarrommet. Få dere av resten av tusen rekter å drekke munnen og bare hytte dere. Gå Jesus, ikke bare at lette ødles i unge framfyr til og takke deg for deg. Ødel bare unge og eldre som er her. Takk Jesus for at vi er tøyne skapninger som du ønsker i samfunnet vi. Takk for at du har skapt dere til at ha et livende forhold vi til og at vi er sammen vi til og njøte livet sammen vi til. Jeg ber om Jesus at vi alle som er her inne skulle skilja mer og mer hva vi eier ut her, et gang til livet i overflow, evigt liv. Og jeg ber om Jesus at du skal dreie deg unge til tøyen, lære deg tøyne sannlegger, og de skal få tosta etter det her, og tro etter å lære deg bedre å kjenne. Jeg vil sikne en og kvann av dem, og tarra livslei, alt som det gjør, vil du vite om kvann det er først fed. Takk Jesus for at i det er en nødtbyrjan. Jeg kan velge at gjøre mot liv til tøyen av nødtjon, eller for første fer, eller bare atter og atter, at velge kvann det er at leve for det. Og sikne dere vel det vi gjøre, og en og kvann som er inne her. Takk Jesus for at vi er tøyne bøten. I Jesu navnet. Amen. Så takkar vi for i kveld, vi er endelig verande og hyggje dykken. Og takk for fantastiske lovsangtid. Ja, gjør denne klapp.